Programmet presenteras av Pelle P. Det är ytterligare en tävlingsfri dag här på Bermuda, vilket ger oss ännu en chans att titta i backspegeln tillsammans med Pelle Pettersson, som Magnus förutom att vara en framgångsrik seglare även suttit en hel del vid ritbordet. Ja, han har ju hunnit med otroligt mycket, och om man tittar på de största grejerna så är det väl framförallt maxibåtar som man tänker på, men även den bilen som bland annat helgonet körde, P1800, så att han har gjort otroligt mycket. Och det var ju faktiskt så också att Pelle själv ritade och designade den båt som man tävlade med i America's Cup 1977. ...1976 hade vi fått hem Columbia och tränade flitigt med den i Kullavik. Och på samma tid så hade jag ju fullt upp med att konstruera den nya båten Sverige som byggdes i Stenungsund. Den sjösattes då 1976 under pompa och ståt med överinseende av kungen och drottning Silvia som blev gudmor till båten. Därefter kom den ju ner till Kullavik, så vi hade två båtar och kunde verkligen börja med matchracingträning mellan de bägge båtarna. Och vid ett tillfälle så ville ju våra förhoppningsfulla investerare och finansiärer som Marcus Wallenberg, P.G. Gyllenhammar, kom ut en dag för att titta på hur vi skötte den här tänkta investeringen på bästa sätt, och vi skötte oss ganska bra skulle jag vilja säga, men de hade inte mer än lämnat banan med sin motorbåt innan vi lyckades med att bryta masten på båten, så det var en fadäs. Men vi hade tur att de inte fick uppleva det. Ja, det var kanske tur att de hade hunnit ge sig iväg, annars kanske det hade tagit slut redan där och då. Magnus, imorgon är det äntligen dags att dra igång tävlingarna här igen. Final mellan Nya Zeeland och USA. Vem tar hem det här? Ja, det är en jättesvår fråga. Jag känner väl att jag börjar bli lite som Björn Hansen säger, att jag säger helgardera mig. Det är otroligt svårt att veta Oracles vad de har i rockärmen, men... skulle jag bara säga en då, Björn Hansen, så säger jag Oracle. Det låter bra. Imorgon är vi tillbaka med ett nytt pre-sale, och då ska vi grotta ner oss i alla förutsättningar inför de här finalracen. Vi ses då. Ha det bra. Hej då! Programmet presenteras av Pelle P.